En fond, och när vi köper fondandelar så köper vi andelar i ett fondbolag som försöker köpa aktier eller andra typer av tillgångar för att få en så hög avkastning som möjligt. Som fondandelsägare så kommer vi äga rätt till det resultat som den här förvaltningen leder till. Och för besväret så kommer fondbolaget att ta ut en avgift. En årlig avgift som kallas förvaltningsavgift. Det kan finnas andra typer av avgifter också i en fond, såsom köp- och säljavgift eller prestationsavgift, där man får betala en extra avgift om fonden skulle prestera väldigt väl i förhållande till något index som man jämför sig med. Men enkelt uttryckt kan man säga att en fond, det är en färdig aktieportfölj där du har möjlighet att köpa in dig till en årlig kostnad och slippa besväret med att sitta och välja ut vilka aktier eller andra tillgångar som du vill köpa till din förvaltning. Så ett smidigt och enkelt sätt att komma åt aktier som sparform och andra typer av finansiella tillgångar. Och baksidan är naturligtvis att som med allt annat när vi vill att någon annan sköter jobbet åt oss så måste vi betala för det. Vad är bäst, aktier eller fonder? Det är upp till dig att bestämma och framförallt titta på vilka kunskaper, vilket intresse och vilken tid har du att lägga på ditt sparande.